Så mina vänner, då är det dags att börja dagens demonstration utanför ryska ambassaden. Och vi inleder med ett Slava Ukraini. Slava Ukraini! Välkomna allihopa. Mitt namn är Karin Brunzell. Jag kommer från fackförbundet ST. Och jag ska vara moderator här idag och försöka leda våra eminenta talare. Men innan jag gör det så vill jag lämna över till Aliona. Välkommen fram. Vill du ha min mikrofon eller den mikrofonen? Ja. Aliona Siltchuk, som kommer att sjunga den ukrainska nationalsången. Varsågod. Där uppe. Tryck på knappen. The second time. Hello. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Так så mycket för stödet till Ukraina.